Hej och välkomna till Jonas Strandbergs YouTube-kanal. Jag bjöd in några vänner till en live-podd där vi skulle prata om den svenska julen. Och mina kompisar som jag skulle prata med var Filip Hjelmer, Isidor Olsbjörk, Marcus Tapper och Matilda Wildmark. Och det började med att Matilda spelade fin musik. Sen var det dags för Filip Hjelmer att sätta sig i soffan. Filip, de är dova. Vill du ha godis? Ja, tack! Ja. Tack! Härligt. Gradvis under mina år märkte jag att jag fick sämre och sämre grejer för att de slutar ju tillverka Turtles. Hade du ett sånt ögonblick där du minns att nu börjar julklapparna dal? Ja, jo, det märkte jag. Jag tror jag var 17-18 där jag insåg att nu får jag inte önska mig längre heller. Alltså, nej, men det var lite så. Ja. Det var bara mjuka klappar. Sen blev det bara värre och värre. Min bror, han slutade för sig. Min bror har ju bjudit mig på den sämsta. Vilken då? Alltså... Jag har med mig. Jag ska prata om det. Nu ska vi se. Jag har faktiskt med mig skiten. Det är så här. Jag tror jag var 21 bass, tror jag. Pluggade. Så jag hade CSN. Inga pengar. Min bror önskade sig fucking FIFA. FIFA till Xbox, gjorde han. Kostar 700 spänn. Den skiten. Så jag tänkte, jag måste ju få en biljävel eller någonting. Ja. Om man vågar önska sig det. Ja. Så jag köpte den skiten. Och, du köpte sen, FIFA till någon? Jag köpte FIFA. Spänn. Tänkte, nu jävlar. Jag hoppas han har levererat. Mm. Jag fick Vem vill bli miljonär? På bok. På en jävla bok. Romanen. Jag har med mig den. Ja. Den ser ut så här. Och det sjuka är att det här var något du fick när du gick med i post, eller då, så när man skrev in sin postkod och registrerade sig, då fick du en sån här. Och den jäveln registrerade sig 4 gånger, för mamma och pappa fick en. Och jag jävla pissigt alltså. Det här är det sämre. Jag har aldrig spelat den. Jag tänkte läsa ett litet stycke här, vad det går ut på. Finns det förord? Finns det förord? Allmänbildning är en av dem. Nej, skit i den jävla mig. Där är han, Rickard, innan han såg ful ut. Va? Fan, han är snygg. Han har alltid varit snygg. Har han kristen. Inte det? Det. Aldrig ja. Heter han inte Rickard? Kristna glowet. Ja, kristna Rickard. Ja. Ja. Ja, det är det kristna glowet. Mm. Varför är kristna så jävla snygga? Alltså, ja, men de är så trygga i sig själva. De bara, det här kommer ordna sig. Jag kan... Som Ebba Busch. Ja, ja. Ingenting kom hålla sig. Hoppas jag. Nej, men så här då. Här är regeldelen då. Det är lätt att komma igång, står det. Okej, okay, det är bara att köra igång då. Så jag satte mig själv vid köksbordet med den här då. När du trycker på den fyrkantiga enterknappen på modulens högra sida, väljer slumpgeneratorn. Alltså du hör, det här är så, välkomnande. Ja, alltså. Verkligen. Ja. Det är lite som episod 1 ur Star Wars, eller hur? Det är så här, modulens högra sida. Fy fan vad festsugen man blir med det här. Tyst nu allihopa, nu ska vi läsa.
Nej, och så ska man bläddra fram den frågan i boken och välja sitt svar och fan vet allt. Vi kan väl testa den lite så. Ja. Jag slår här. Fråga 1520. 1500. Jag hittade två ihopklistrade sidor här också. Jag vill inte veta vad du har gjort. Nej, det var något om korv. Då ska vi se här. Okej, Jonas, är du redo? Det är alltså du, det är jag som är Rickard. Jag ser det på ditt show. Vilken stad grundades enligt mytologin av tvillingarna som Dia var... Varginan eller varginnan på bilden. Ja. Du ser det är en varginna. Ja. Den har skitfeta pattar. Jag ska kunna visa det. Det är helt bizarr. Okej, vilken stad grundades enligt mytologin av tvillingarna som Dia varginnan på bilden? Mm. Är det A? Rom. Är det B? Dubrovnik. Är det C? Bern. Eller är det D? Tirana. Jag har aldrig hört talas om de här jävla städerna längre. Det är ju Rom, eller hur? Du säger A, Rom. Ja, du vill inte ringa en vän. Alltså, kan man ringa en vän? Jag vet inte. Jag är ju ganska säker på att det är Rom, men du kan ganska, man ringa en vän så man kan ringa en vän, man kan också fördröja tiden som man vill för att den här jävla modulen dog. Jag använde den i exakt 5 minuter så dog det här jävla batteriet. Jag tror alla svaren finns längst bak. Nu ska vi se. 1520. Du vet att jag ringer dig. Okay, är du säker på att det är Rom? Är du säker? Det blir jag kallsvettig. Jag borde sitta där. Ja. Är du säker, din jävel? Ja. Är du helt säker? Svaret är rätt. Han har helt rätt. Det är Rom. Ge en applåd. Jesus Christ. Okej, okay, ja, lite kul hade vi. Ja, underbar bok. Men det är inte så jävla snålt för FIFA. Han fick fucking... Han satte sig och lirade FIFA men, på julafton och jag bara... Alltså, jaha, vad roligt. Kan jag sitta med den här liksom? Märkte du inte? CP-bok. Märkte inget dåligt samvete? Va? Nej. Han var skitnöjd. Iskall. Jag tror också så här i efterhand. Jag tror det handlar om maten. Han har köpt all mat och sånt skit. Du vet, ja. Det är väldigt petigt. Ja. Är det. Så ja, jag hatar julen. Nej, men vi har väl lite julstämning dock. Så, min flickvän älskar att pynta och grejer. Mm. Och det hade inte jag alls innan. Nej. Jag tog bara fram en sån här jävla snökula, du vet. Mm. Ställde på köksbordet så var jag nöjd. Och nu är det jul. Du har aldrig vänt på en snökula. Nej, för fan. För att skapa mys. Du blir stressad. Jag blir stressigt. Ja, precis. Ja. Det är för mycket. Jag är tjock så jag kan inte, stressa. Vem tycker du vi ska komplettera soffan med? Det har vi inte valt än. Nej. Jag undrar om vi ska ta in is idag först. Ja, kan vi göra. Ja. Vi gör det, jag gillar is idag. Trollkarskingen. Ge en varm applåd till Isidor Ulfsbjörk. Jävlar. Wow. Du får sitta i mitten. Det är en mick där bakom, ända där uppe. Hur fan ser det ut? Jag tänkte att jag skulle vara den coola, coola tomten. It's a nice it. Tack, tack. Hur är läget? Det är bra, hur är det med dig? Det är väldigt bra. Gött. Jag blir lite full. Ja, fan vad nice. Det är alltid trevligt att bli full alltså. Ja. Jag tänkte att det här är liksom så här tomten i Tynnered där jag kommer ifrån. Han ser ut så här. Han kommer precis liksom slangat en hel säck med bensin. Ja. Fan, det känns som en sån Torsten Flink ska ju vara tomten. Ja. Ja, lite inspo kanske. Ja, exakt. Ja. Vad det kostade 3000 spänn för 20 minuter så kommer Torsten Flink hem. Så här. Vad var det? 3000? Ja, 3000 innan 17 tror jag. Och efter det så var det 3 och 2. Men alltså, applådera om ni känner till Memo-tjänsten. Okej, okay. Ja. Alltså, jag tänker så här, för er som inte vet, det är liksom man kan beställa videohälsning av kändisar för... Alltså pinsamt låga summor ibland. Ja. Jag tycker typ Torsten Flinks move för att tjäna lite extra pengar. Så mycket värdigare. Jag kan vara tomte. Ja, det har du verkligen rätt. Det krävs ju en skådespelarinsats av honom.
Jag tror han går in i olika tomtar. Han är så ambitiös skådespelare, så han kommer bara så här: okej, familjen Andersson, okej, men deras skiss är 4. Okej, då får jag tona ner den här. Han står utanför och rullar på, så ja, att säga. Ja, jag tror det. Och sen han ska till Hansson, då tar han en lina, för då vet han vad som gäller. Just det. Ja, jag har ju varit tomte. Har du varit tomte? Ja, många gånger. Ja, hemma i Lede. När jag insåg att julen ändå inte var något för mig längre, så fick jag sprida glädjen själv, ta mig fan. Det var kul, men grannarna i Skåne är lite sjuka i huvudet, för de bjuder ju på shots. Alltså, nej, det kan inte. Nej, det är på riktigt. Ja. Det är så här goa, jävla bunna familjer. Har du ställt ut shots och snus till tomten? Ja, det var det jag fick. Och så fick jag liksom ta en sån, och det var inte vad som helst. Det var färnet och gammeldans. Det var bara så här riktigt vidriga jävla grejer. Och barnen tittade på. De ville ju ha sina julklappar, men de grät ju redan också, för de var skiträdda för tomten. Jag var så jävla bra på det. Vill du köpa ett av nattvarden med gammeldans? Men tänk jag själv. Jag kom in och hej! Jag kör en sån här gammal Stockholm. Det finns några snälla barn! Och bara grät och pappa bara, nej, ta inte där! Han ska bli full! För han hade supit hela dagen, pappa. Ja. Och sen gick jag så mellan olika hus. Alltså jag spydde ju på vägen hem. Alltså det är inte skit. Det är inte roligt. Skratta inte. Men det här är det sjukaste jag har hört. Alltså jag har aldrig hört att man kör flera tomterundor. Alltså man, nej, men det man var för att vi bor på gård. Ja, så familjen har sån, det är så olika hus. Så visste de att jag hade ingen flickvän och inget liv. Så. Och han har ju stått på scenen och dratt några skämt. Så han kan väl göra det. Ja, ja, you fuck my life. Och så gjorde jag. Men jag fick i alla fall dricka. Jag fick alltid en flaska också med mig hem. Men det var så jävla ohälsosamt. För barnen att se. Alltså deras bild av tomten är en riktig jävla krökargubbe. Liksom. Så kommer in och delar ut svindyra presenter och blir askalas. Men alltså man tänker, om man jobbar så mycket med barn, alltså alla som jobbar med barn måste få väl ett free pass och kröka lite extra, eller? Ja, eller det beror på. Förskolan blir lite svårt kanske. Ja, men jag tänkte alla förskollärare och alla som jobbar barnskötare, alla man får ha ett alkoholproblem. Det var faktiskt en polare till mig jobbade på en skola i Örgryte där det var sån liksom osämja hos personalen bland annat, för han var specifikt ansvarig för en liten psykopatunge som var typ 8 år och han var så våldsam att han fick ett eget klassrum vid 8 års ålder. Och han berättade liksom hur en gång så puttade honom på gungan så och så liksom så säger den här ungen så här: du betyder inget för mig. Jag kan krossa dig som en myra. Och så var det en gång. Så var det en gång när min polare Bobbo heter han. Ja, jättebra namn. Han satt i ett tomt klassrum då för att den här killen var så våldsam. Och så räknar de matte. Han kollar ut genom fönstret då. Alltså Bobbo kollar ut genom fönstret i typ 2 sekunder. Vänder sig tillbaka. Hinner precis rycka undan handen innan ungen ska dra en vässad liksom blyertspenna i handen. Och så, där du. Och det var också så här. Han frågade så här: vad har du gjort i helgerna? Jag kollar på film. Jaha, vad har du kollat på film då? Jurassic Park och Titanic. Titanic, den är fin. Jag gillar bara slutet. Hela psykopaten. Men då i alla fall så hade liksom, han sa liksom, sämjan på det jobbet var att de satt så här i personalrummet. Så sa Bobo så bara, nu kommer det skönt att komma hem och bara ta sig en stort glas sprit. Och alla andra bara, det är så jävla fint. Jag glömde ju redan den här running grejen jag skulle köra med alla komiker. Bjuder du mig på glass nu? Den med Jonas, vilken kille! Ja, men det är ändå en show liksom. Där följer jag i fällan nu. Mitt hjärta stannar där, du vet, om den hoppar. Ja. Du är så orolig. Jag trodde jag skulle... Den där fattar jag verkligen inte. Jag har haft en sån också. Ta upp den igen. Ta upp den. Det hade varit roligare affärsidé det att göra glass. Som kommer någon någonsin titta på det här? Den här håriga. Åh! Det var sånt som serverade i Löddeköping. Den har hårstrån på sig nu också. Ja, det är lite alfihår där på. Ja, det är sån glass man får om man vill, som Carl Bertil Jonsson vill ha. Får jag berätta en tomthistoria? Ja, jättegärna. Jag har 2 grejer med mig. Jag har en tomthistoria som jag kom på nu. För det var, jag var ute och krökade för några år sedan när jag var 18. Så spelade min kompis
Strindberg tror jag, Mark Röds från Vadköping spelar med Dan Ekborg på Stadsteatern och jag gillar Dan Ekborg så där så att liksom sa min kompis, man kom till foajébaren efter att vi har spelat så tar vi en öl med Dan och jag bara, men gud vad trevligt, det var mitt i veckan. Så tar vi en öl och en färgnät och så säger jag så här, fan vad trevligt det är, ska man gå hem, ska man stanna kvar? Och då säger Dan Ekborg, gossar, vi tar en till så berättar jag om tomten som var bög. Och sen var det bara därifrån, det slutade med att spydde också en snödriva på vägen hem. Men jag tänkte att jag ska berätta historien om tomten som var bög. Ja. Och för det är en jävligt fin story. Ja. Ja. Det var då alltså i kvarteret där Dan Ekborg växte upp så var det liksom, ja men som en sånt... Lyckliga gatan-kvarter där det var mamma, pappa, barn. Och så var det en man som bodde själv för att det var liksom kvarterets bög. Och han var väldigt flamboyant så här liksom. Och på julafton då, eftersom att han satt själv, så var det alltid han som var tomte. Och de vuxna erkände liksom så allt så här, nu får vi se om tomten kommer. Men de berättade liksom att alla fattar ju att det var han, även de minsta barnen, för att tomten kom in och var så flamboyant liksom. Så han har liksom försökt få det ur morsan så här att hej alla barn! Oh, oh. Det här är första gången Filbert talar som en bög. Det är alltså att bögar är sån. Nej men då så ja men då så berättade han då vidare att så här att vad under fick han att dricka? Var det saft då? Jag vet inte, det var nog inte gammeländska i alla fall. Men så berättar Dan då att hans morsa erkände aldrig att det var då den här enda bögen som var tomte. Förrän en dag när han repar den här pjäsen då. Och så ringer hon upp så här bara, Dan, du måste komma hem. Tomten är död. Han bara, okay, jag fattar ju precis vad det handlar om liksom. Och så han ställer in ett rep, drar upp till Stockholm någonstans där omkring. Och så samlas de i kyrkan och går in och sen det är ganska tomt i kyrkan liksom. Det sitter en liten familj liksom. Så de sitter där så lite längre bak och liksom minns och sådär och sörjer. Och sen ska de gå fram och då liksom så här, sista farväl vid kistan. Så går de fram och kollar på porträttet på, så är det fan inte han. Så att de har gått på en okänd människas begravning och hans familj har sett Don Ekborg och hans morsa komma dit. Och det var en stor något tomten som var bög. Otroligt. De fick i alla fall smörgåstårta då i alla fall. Sen har jag gjort bort mig lite också. Jag förberedde en annan story. Ja. Men det har jag gjort bort mig lite för att det är inte en julstory, det är en påskstory. Ja. Men jag hoppas att det är okej. Okay. Det går jättebra. Ja, vad skönt. Det som det är. Du börjar koka direkt. Nej, men påskstoryn är då min flickvän är från Karlskoga. Och så tänker jag så här, men Värmland, lite mindre ställe liksom. Så här, har du inte några fantastiska, så här, roliga rövarhistorier från Värmland liksom? Och så är han så här, nej det händer liksom inte så mycket. Men sen så går liksom dagarna så kommer det så här, bara saker som hon inte har tänkt på, är helt sjuka. Och då är det att ett år, 2006 tror det var, så ska de slå världsrekord i Karlskoga. Det är sen hela orten ska, nu ska vi slå världsrekord. Guinness världsrekord är bokade för att de ska komma. De ska kontrollera rekordet. Exakt. Shit. Ja, och då är rekordet att de ska sätta flest påskfjädrar i ett träd. Är det en gammal kategori? Nej, jag tror inte det. Och det är lite som, vad är det, typ Gävlebocken så här. Hur stor konkurrens är det? Så här, världens största bock. Man. Ja, det är ganska stor. Men så här. Ja, den ja. Ja, jävla skitgrejer. Jag blir fan förbannad när jag tänker på det. Men då så i alla fall så när de hade satt alla påskfjädrarna i trädet och så var det liksom innan Guinness världsrekord hade kommit dit för att dokumentera det så var det någon som sprängde trädet. På riktigt, jag lovar er. Det här finns, jag har hittat artikeln. Jävla kinga. Jag har hittat artikeln här. Så jävla ledsamt. Hur spränger... Ja, det är fett. Var det dynamit då? Ja, de gissar, jag tror det. Det är från bruket. De har lite grejer där. Jag skulle ju förberätta att jag har... Det är bara att hitta sprängmedel. Men de spränga, det är så grovt. Inte bara såga ner. Ingen har sprängt Gävlebocken. Nej. Men i Karlskogen är de äntligen bara, nu ska vi sätta Karlskogen på kartan. Flest påskfjärdar. Det ska vi fan inte göra. Hämta dynamiten. Och det är så här... bombtips glömdes bort. Ett mejl som skickades till Karlskoga tidning i september och som vidarebefordrades till polisen har glömts bort av polisen. Här kan man anta att Karlskoga polisen kanske inte har jättemycket att göra.
så att det finns en Karlskoga polis. Jag tänker mig smala sussi i Björn Källström. Det är två killar. En telefon hela dagen. Två killar och en i heltidssjukskriven. Liksom. I mejlet stod det att en bomb skulle sprängas inom 36 timmar, så blev det inte. Däremot sprängdes ett träd i bitar på viaduktgatan tidigt i lördagsmorse. Polisen kommer nu undersöka om mejlet för att se om det kan finnas ett samband med sprängningen i lördags. Polisen vet inte vem som sprängde trädet. Vittnen har sett två yngre män springa från platsen i samband med sprängningen. Tänk att få ett mejl. Du är polis, du får ett mejl. En bomb kommer att sprängas. Vem gissar träd i det? Är det liksom, eller om man skriver det, bara vilket träd det är, liksom what the fuck, vad fan, det är helt sjukt, det är det roligaste jag har hört. Och så måste bara det är kul om det verkligen var det att han skickade ett mejl, att det var samma. Ja, han gjorde en Breivik liksom, skickade sitt manifest. Inga påskträd i Karlskoga. Fan vad nog nu! Men jag tänker att Sverigedemokraterna måste ju älska den liksom. Det är ju liksom fjädrar i ett träd. Kan, ingen kan bli arg. Jo, i Karlskoga kan man bli så arg att man hämtar dynamit. Det är så jävla SD. Och det står också här, jag ska säga, explosionen var så kraftigt att grenar och gatstenar flög 100 meter What? Upp i luften. Vid 23-tiden i onsdags drabbades Karlskoga. Det var många som hörde smällen, men ingen människa skadad säger, jag vill bara uppmärksamma hans namn, säger Teppo Mullfors, kriminalinspektör på polisen i Karlskoga. Det är Stefan och Christer som har skrivit det där. Säger det så. Teppo Mullberg. Ja, det var det om påsk. Otroligt. Vem tycker ni vi ska... Ja, jag känner väl att vi får inte plats så många mer, så jag kanske ska avlägsna. Vad är det redan nu? Eller är det... Ja, du har inte heller öl. Nej, det var inte det jag skulle säga. Jag skulle säga att jag har ju ingen öl kvar, men så såg jag att inte du heller. Nej, jag har ingen öl heller. Nej. Men jag vet inte hur länge vi pågår här, vi tre. Mm. Vad ni försöker säga att ni vill ha mer öl? Yeah. Ja. Går det att fixa mer öl? Har ni tänkt på det med arge snickaren? Alltså han blev ju cancelled. Ja. På grund av den här misshandelssituationen eller vad det var. Och sen så gjorde han 14 TV4-program efter det. Ja, alltså okay. Han är alltid på TV4. Vänta nu, ja. Har han blivit cancelled? Ja, eller hur? Ja, men han blev ju packad på någon personalfest. Ja, ja, ja. Och då har han alltså gjort en serie som heter Anders och knarket. Där han liksom så här, går runt i gymnasieskolan. Ja, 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 ja. Hittar ja, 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 en lillefingernagel, ja. Stor bit hash och bara, det är för jävligt. Ingen har... och sen så blir han så dyngad. Alltså, ingen har märkt av den här alltså, cancel-situationen. Fast han är tillbaka nu då? Nej, men så här, de bröt alla kontrakt. Ja. Så här, ja. Men de har också spelat in så här jättemånga tv-program. Alltså Anders och våldet, Anders och knarket, Anders och... Vem var det som hade det skämtet att de ska göra inte. De ska göra Soran och våldtäkterna? Alltså, den jäveln, ni behöver inte kommentera om det känns obekvämt, men han ska göra comeback nu. Okej. Okay. Vill vi hugga på det någonting? Ja, jag är jätteglad. Det är okej om ni inte... Nej, eller om ni vill byta. Men, alla bara, vad fan säger han? Jag vet inte, jag kom på ett rim bara. Ja. Jag tror svaret är nej. Nej. Vad tycker du om Soran? Jag kom på ett julklappsrim. Ja. Nu kan du lavetta och skära en märg. Precis lika vackert som Per Morberg. Wow! Bam! Hallå, vi måste... Vi kan lyssna på en Spotify med hiphop-låtar. Jag märker det. Vi måste fylla på med... Rotera lite. Så yeah. Alla får en chans att berätta sina traumatiska julminnen. Men, så är det här ditt snälla sätt att säga att vi ska gå? Nej, men... Jag lämnar! Okej, kalla in... Okay, Filip, jag drog ett rim. Nej, Filip. Och that's it. Okej, Filip, du får ett uppdrag nu. Kalla in den komiker som du tror är mest benägen att vilja prata lite om Soran. Ja. Här är Petter Bristov. Nej, men det finns ju bara en Soran-expert. Mm. Jag lämnar den här. Ja, ja. Jag glömmer den här. Så jag vill att alla ger en varm applåd till ingen mindre än Marcus Tapper!
Hur är läget, Marcus? Det är bra. Ja. Jag börjar bli väldigt, väldigt full. Jag frågade dig en timme innan, är det okej om man blir väldigt, väldigt full? Mm. Och då sa du ja. Mm. Jag köper den. Skål för det, va? Vad tycker du om Soran Ismail? Bättre på det han gör nu än han var på stand-up. Lägga pussel. Det han gör nu är dokumentärer. Ja, exakt. Jag fick någon rolig tanke bara för några veckor sedan att de skulle göra en sån liksom dokumentär om hans tjej. Mm. Hur det vart att liksom leva med honom i den här tiden. Mm. Och att det skulle vara en så rolig scen då om man ser liksom i bakgrunden att Soran tar hand om barnet medan hon sitter och lägger pussel. Och bara, att, det vart, att det bara gör att de turas om liksom och lägga pussel. Hon för traumat av att leva med honom, han för traumat av att bli uthängd för grejer han har gjort. Ja. Men alltså, han ska ju försöka göra stand-up igen. Mm. Mm. Hans skåp borde heta elefanten i rummet. Alltså helvete. David Boratera tog det, men han har ju verkligen... Det är helt sjukt. Alltså, hur kan han inte bara ta en hit? Alltså, nej men det här är sant. Soran Ismail ska göra stand-up igen i någon utsträckning. Mm. Vi vet inte exakt hur det kommer se ut. Mm, han kommer väl åka ut och göra en föreställning. Det verkar som att det kommer vara i lite mindre sammanhang i början typ och sen... Ja, jag fattar inte vilka som kommer köpa biljetter för att liksom... Sean Atzi. Ja. Han har ju snott Charles grejer redan, så han är ju också. Men, nej, men så här, rasisterna hatar honom ju fortfarande och alla som liksom, alla så här PK-folk och feminister som liksom var på hans sida, han lite bränt de broarna också, så det är svårt. Men då är det alla skämtälskare. Ja men jag läste det liksom så här, övervakning och straff av Foucault, är det va? Nej, jo, nej, är det Foucault? Skitsamma, men han gäller... Fan vad dumt att du skulle flexa våldtog... och inte visste. Men det kom fram att han hade våldtagit barn, typ så här, och man bara, ja, men det är ändå så här, det är bra skrivet, men det är ju inte att gå på Soran och bara så här, alltså, jag kan lägga allt i den sidan, för de här skämten om hur knasigt det är i Kurdistan, det är bra grejer, alltså. Vad är det bästa med julen, Marcus? Ja... Vad är det, vad skönt det var att bara lämna den. Jag hade ju planerat att göra en kupp. Sen har jag lite glömt vad den kuppen var, men jag hade planerat den under hela dagen. Men just det var... Okej, kuppen kommer sen. Först en fråga till er. Förra och förrförra och året innan det så upptäckte jag att jag blev gaslightad hela min barndom med en julsång som vi sjöng hemma jämt. Mm. Och så bara sjöng jag på den i vårt kollektiv och så var alla så, vad gör, eller vad har du hittat på den? så började jag fråga alla jag träffade och har gjort i 3 år om de har hört den julsången och ingen har gjort det. Mm. Så jag tror att det är bara min familj som sjöng den. Det var ingen grov eller något. Nu kommer en Ultima Thule-låt som ni körde varje jul. Ja. Här vill jag leva! Här vill jag dö! Det är inget sånt, det är bara, har ni hört jullåten? Sätt dig på bocken och håll mig i rock. Ja! Det är 3 här inne. Fy fan vad nice. 3 av 70 minst. Har du hört den? Nej, jag har aldrig. Och sen så rider vi bort i galopp till pepparkakskungen. Men då blir du tvungen att lova att inte äta kungen upp. Hur många här inne har hört den? Applådera. Hur många har hört om pepparkakskungen? Fy fan vad obehaglig stämning det blev. Astrid Lindgrens farbror. Eller så. Men så min kupp tänkte jag var att nu känner ni redan 70 pers till den. Och jag tänker att jag inte kommer liksom låta det här ta slut innan jag har fått hela publiken och er att sjunga den. För att då kommer den sitta i allas medvetanden sen efter det här. Så jag kommer leda allsång nu. Och på riktigt, om alla inte sjunger så jag vet inte, jag går inte av. Först då sitter jag här. Okej. Då går den alltså, sätt dig på bocken och håll mig i rocken. Och sen så rider vi bort i galopp till pepparkakskungen. Men då blir du tvungen att lova att inte äta kungen upp. Okej? Okay? Så vi kommer köra en gång nu, så kommer inte alla hänga på. Och så kommer jag säga så, jo men alla måste vara med. Eller så bara, jag hänger alla på direkt. Okej? Okay. Sätt dig på bocken och håll mig i rocken. Sen så rider vi bort i galopp till pepp.
hjälpa Karlskungen, men då blir du tvungen att lova att inte äta kungen. Och högre! Sätt dig på bocken och håll mig i rocken. Sen så rider vi bort i galopp till pepparkakskungen, men då blir du tvungen att lova att inte äta kungen. Och så. Det har aldrig varit. Det här var värre än när min rektor rappade på skolavslutningen i nian till Björns magasinslåten. Fem verser hade hon skrivit. Min rektor, inte min, det var en lärare som hette Monica och var halvblind, som kallas för blindmonka. En skolavslutning gick hon upp och rappade utklädd till banan. Jag minns inte rappen, den började med nu är det sommarlov, och sen var det något om Harry Potter. Jag lite. Men det var väldigt roligt. Ja. Det var min kompis Fredrik skrek då blindmonka när hon rappade. Och så såg hon ju honom och blev arg. Så han fick själv. Och han bara, fan jag trodde hon var helt blind. Så hon inte skrek. Det är också en sån kärt minne från Tynnered. Det var en på min gård. Som, hon var blind och sen så hade hon barn. Och den ena sonen var nazist. Så han hade så här liksom SS-flaggor på väggen. Men alltså jag antar på riktigt att han inte sa det och att hon inte såg det liksom. Men det var någon gång hon låg och solade på gården. Och så var det så här, där är hon, det är hon som är blind. Och så var det någon som sa, hon hör bättre än hon ser. Jo. Jag har också en liten julesaga med mig. Ja. Eller en sak som hände runt jul, bara det handlar inte om jul specifikt. Men det var om rabiesräven i Ljungsbro. För jag tänkte på vad jag kan berätta som har med jul att göra. Och det var typ mellan dagarna, så det räknas typ. Mm. Men då var det... Påskräknas. Det var, jag har säkert berättat det här för dig. Jag vet inte. Men då var det en rabiesräv som började härja i Ljungsbro som jag kommer ifrån. Så den hade attackerat typ 3 pers liksom på gatan. Och det var ju hemskt i sig liksom. Men det var väldigt roligt för att det kom en artikel med en tant som berättade om att hennes katt hade blivit injagad av rabiesräven i huset. Och så hade räven suttit kvar och kollat där ute. Och så avslutade hon den intervjun med att säga så. Nu, jag vill inte gå ut längre. Ingenting känns kul. Och det var så fint att det var så uppenbart inte rabiesräven. Det är min julesaga. Det är som när alla ens autistkompisar var så här, liksom, nu är det corona, nu får man inte kramas. Bara, åh nej! Så här, nu har en räv jagat en katt. Jag kommer aldrig vara glad igen. Den man inte fick kramas var ju sorgligt att se komikerbranschen. Att det är så många människor som ville kramas, för det är enda sammanhanget de någonsin fått en kram i. Alltså komikerlogerna var ju deppiga då. Alltså. Ja, men min bästa är ju den, när man ska gå för fistbumpen. Ja, men typ så här. Så. Det var mysigt. Och liksom den gör omsluta din kall hand du hade. Det var obehagligt. Ja. Jag har kalla händer. Ja. Behöver du inte berätta för mig? Nej. Jag vill ge Matilda den sista buttricksgrejen. Det är dags för mig att dra helt enkelt. Det är dags för dig. Ja. Tack så mycket för mig. Ja. Kan vi presentera henne ihop? Ja. Alltså så att du säger någon sån här, nu kommer hon bla bla bla, och sen säger vi i kör så hennes namn. Ja. Okej. Nu kommer hon. Matilda Wildmark. Nu ska jag. Oj, så. Jag flyttade in nu så det blev lättare för dig att komma in, men det gick inte alls bra. Tack för den jättefina presentationen. Tack. Det var den bästa presentationen jag har fått. Vill du ha godis? Oh, jättegärna. Aj! Åh nej! Jag tror min tumlagel kommer att bli blå och gå av. Snälla, jag som var så himla godissugen. Ja. Fick man beställa öl från scenen? Ja, jag tänkte precis, jag jättegärna precis, göra jag det. Så. Innan intervjun, det fasta inslaget, kan vi få 2 öl, tack. Ja. Så himla lyxigt. Ja. Matilda, fantastiskt spelat. Nej, men tack så jättemycket. Vad har du för relation till Carl Bertil? Jag såg den första gången väldigt sent faktiskt. Det har inte varit tradition i vårt hem, borgarsvin. men jag älskar den såklart. Men det är också lite så
tycker ju mer om den för att det är saxofon och att jag har spelat saxofon sedan jag var 10 liksom. Mm. Varför började du spela saxofon? För att man skulle ha något att göra på fritiden, tror jag. Mm. Och sen är jag en sån som fortsätter göra grejer om jag har börjat. Så att jag har bara aldrig slutat spela saxofon. Jag har förstått det som att du, eftersom du sagt nej när jag frågat 3 gånger där uppe, men som att du inte kan Star Wars saxofonlåten. Ja, men du har förstått rätt. Ja, varför inte det? Nej, men för att jag spelade i orkester och det var någon annan som valde låtarna. Annars hade jag ju såklart kunnat den. Tack. Ja. Nej, men jag var ju det coola barnet som spelade i blåsorkester. Jag har förstått det som att de som spelar i blåsorkester tror att de är coola. För att alla i blåsorkestern, liksom, att ni har en sån filterbubbla där. Där ni tror att ni är de coola. Ja, alltså jag märkte det med att vi hade en tysk vänorkester. Det blev coolare och coolare, det hör jag. De var så. De tyckte att de var det coola. Man bara, nej. Alltså, nej. Ja, men för så är, min sambo spelade ju också saxofon i orkester. Och att hon fick komma till insikt när hon sa någon gång på en fest. Ja, men det var så konstigt för i Hässleholm så var liksom de som sport och sånt var så töntarna och vi i orkestern var de coola. Och alla andra var så, nej. Det var nog inte så du. Jag hade nog lite mer självinsikt än en tjej, faktiskt. Tror det eller ej. Vad är den sämsta julklappen du fått, Matilda? Sämsta julklappen. Det var, det här känns lite taskigt att säga, för det var ganska nyligen. 2 år sedan kanske så fick jag en t-shirt av min pappa. Han var så himla nöjd med sitt val av klapp. Märkte jag liksom när jag hade öppnat den. Det var en svart t-shirt som det bara stod feminist på. Och han var så, när jag såg den i affären så tänkte jag, den ska du ha. Det är så välvilligt ju. Ja, exakt. Och jag fick, man kan ju inte med och bara, har du kvitto på det? Den här kommer jag aldrig ha på mig såklart. Så att jag har ju, den är väldigt mjuk. Mm. Så jag har haft den på mig som sovtröja ibland. Och ibland när jag färgar håret som skydd. Så. Men det var en dålig julklapp faktiskt. Alltså, jag har en tröja där det står fuck racism på. Och jag är ju mot rasism. Men nej, det blev lite så. Jag hade ju sådana feministtröjor typ 2014-15 eller något. Då var man ju så H&M-feminist. Men det är något med liksom. Att ha statements på en tröja sådär. Man skäms lite. Ja, det funkar inte riktigt längre. Då kände man såhär, ja, men pappa var liksom några år för sent. Mm. Men han försökte ju. Eller så, jag vet inte. Ja, det är roligt att man vet att han tänkte att han var så jävla progressiv när han köpte den också. Att han var så stolt efter. Det är vackert tycker jag. Ja. Jag har en vikingatröja som det står Sverige, punkt. Också välvilligt. Har du köpt den själv? Ja, 650 kronor. Så skånsk marknad. Dyraste t-shirt. Var det extra pris om du köpte en vargtröja till? Det vet jag faktiskt. Det borde du kollat upp för att det känns ju som en kanondil. Vad är det äldsta plagget ni har? Eller jag slänger liksom inte kläder. Alltså, jag tror att t-shirt jag har nu skulle jag kunna haft i 12 år. Alltså, jag är sån. Men alltså, jag har så mycket bandtröjor. Och de ryker ju. Tänker du att de ska gå upp i världen någon dag? Nej, men alltså, de ligger ju så här i en kartong i förrådet. Så. Men det blir som att de bara slutar vara intressanta så här. De här Mando Diao-tröjorna och och sådana bandtröjor med liksom turnéplanen på ryggen. Ja, där var jag tydligen. Jag har en sån där det till och med liksom står fel stad. För att Peace and Love la ner och jag var på Bråvalla och Paramore spelade på Bråvalla istället. Mm. Så det stod ju liksom Borlänge. Eller vad nu Peace and Love var. Jag såg inte dem i Borlänge. Jag var inte så. Har du funderat på att släppa en liksom Jonas Strandbergs YouTube-kanal med en släppdatum? Egentligen. När du ska släppa dina videos liksom. Ja, det är fan en bra idé. Tror den hade sålt lätt 12. Ja, minst. Jag gjorde en t-shirt med texten "Vi har en fantastisk vecka framför oss" i så här, Times New Roman, bara vitt på svart. Och det är en catchphrase som jag använt 4 gånger. Jag tröttnade på den efter 4 gånger, men jag tyckte ändå att det här ska vara en t-shirt. Det här är något som kommer fästa.
det är bra när man gör t-shirten för att festa liksom catchphrasen. Man brukar göra på andra hållet, tänker jag. Men det är innovativt. Men det tänker jag att ganska många poddar gör, att de släpper som merch med så här, det här kan nog bli ett klassiskt citat. Det är inte det, men vi släpper en t-shirt. Men du har ju släppt mycket poddmerch. Ja, väldigt mycket. Men vilka är dina favoriter? Vi släppte en serie där det bara stod fakta om fotbollsspelare som var kul. Att vi släppte klistermärken där det stod ett, Joel Asoro är jättesnabb. Och ett, bara namnet på en målvakt, tror jag. Men alltså, vi har ju släppt ganska tråkigt. Min höjda på tröja gillar jag ju själv. För att, berätta om den. Ja, men Patrik Sjöberg gjorde sin Kill Your Local Pedophile just det. Grej. Och då släppte jag en tröja där det stod krama din lokala höjdhoppare. Men det, så här, det som var roligt med den var att han delade den tröjan på sin story och skrev köp inte, det är fake. Som att någon skulle tro att den här är nog hans. Gud. Alltså, så det var ju kul för att han var galen. Och att man fick några sådana tre kanske arga sådana killar i ens DM som bara, vet du att Sjöberg skulle spöa dig eller? Nu är inte jag pedofil än. Jag behöver inte vara rädd för honom. Men lite av din merch kanske kommer att synas på TV ju, tack vare mig. Kan du inte berätta om din kupp? Jo, i somras jobbade jag på en tv-serie som heter Lyckoviken. Har någon här inne sett den? Applådera. Yes. Är det den med Martin Stenmark? Ja, exakt. Ja. Jag ser inte den ju, för att det är inte bra. Och jag jobbade som rekvisitörassistent, som man gör lite rekvisita. Så fick jag en poddemontygkassa av Marcus som ligger i ett rum i den här tv-serien, så eventuellt så kommer det vara lite så här Podimon merch. Jag har också satt upp min egen poddbild på en anslagstavla. Det är lite sådana friheter man får ta sig. Ska jag medverka i Lyckoviken ska jag i alla fall få ut någonting. Ja, precis. Ja. Bara så här, jag grät av stress och gick ner i vikt, men något min poddbild syntes i alla fall. Ja. Jag gick in i djup depression, men gjorde reklam för Tappers Pokémon. I alla fall. Ja, men det är ju. Ja, nej, men det var ju toppen. Min pappa sköt en julgran en gång. Det här är tydligen ganska vanligt. Säger nej. Pappa. Nej, nej. Applådera om ni någon gång har skjutit en julgran. Nej. Nej. Det var till och med din jullåt vanligare. Ja. Ja, den är ju 70 person kan. Nej, men det han gjorde, det var ett år bara. Som det här hände. Sista året jag bodde hemma. Han tog med en hagelbössa liksom ut i skogen och så sköt han av den liksom med foten bara. Istället för att hugga av den. Jo, men så här, om man skjuter på ganska nära, då blir det som en sån smäll som bara slår av granen. Varför? Ja, det låter ju uppenbarligen enklare än att såga eller hugga. Det går väldigt fort. Ja, det låter otroligt effektivt. Ja, men det är också psyksjukt. Eller liksom... Men man får väga liksom psyksjuk eller snabb. Alltså, det går ju snabbare att skjuta upp dörren från soffan än att öppna dörren om man får besök, men man gör inte det. Ja, man får skjuta istället för vad som helst så går det ju nästan. Ja. Ja, jag har aldrig... Jag pratade med Anders Sparring som har gjort årets julkalender. Har ni sett den? Mysig kille Anders. Jag pratade med honom efter ett stand-up-gig om den här grejen, om att min pappa hade skjutit en julgran. Och att jag försökte göra stand-up av det. Och folk förstod inte liksom vad... Mm. Eller det funkade inte som stand-up. Och då sa Anders bara, nej men de blir nog bara oroliga. Så det ligger något i det tror jag. Ja, för det är antingen hälften av publiken tror inte att det är sant. Det, utan tror att du har hittat på det för din stand-up. Och hälften tänker, men gud, hur mår han? Alltså så är det bra ingångspunkt. Han mår jättebra. Vad ser ni mest fram emot i akt 2? Stand-up. Samma här. Jag har en liten lista med mig. Hinner vi köra den? Kul, För att jag har gjort en lista för jag är tjej. Jag tror att man gör listor då. Så jag har gjort topp 5 årets julklappar. På femte plats 2001, ett verktyg. För att jag älskar de här ospecifika årets julklappar. Det är bara så här, ta något bara. Att det är så här, ett verktyg av alla liksom.
Och att så här, 99 så var jag tyckte att boken, det är också en så här lite ospecifik. Men den kommer inte med på listan tyvärr. Och verktyget, det trumfade boken då för att Martin Timmel inspirerade till den med hjälp av Äntligen hemma. Jag tyckte det var lite edgy. Lite ball sådär. Han har också gett ut bok, Grilla med bröderna Timmel. Oj. Den har jag hemma. Om ingen är förvånad. Det är väldigt klart. Jävla gött med kötten. Om du har en kokbok så är det den. På fjärde plats, 96, internetpaketet. Och det har två anledningar. Och första anledningen var att jag tyckte att det var också lite så rolig, ospecifik. Att det är så här, köp hem något från internet och ge bort det. Och anledning nummer två är då att jag är ung och dum i huvudet. För det är inte alls det som var. För att det var inte att man köpte hem något från internet. Det var ju att köpa ett paket med ett modem så man kunde få internet överhuvudtaget. Så därför kom den på plats fyra. Det är en jättebra julklapp. Ja, ja. Men det är härligt. Men det är få julklappar man kan få som låter. Så den var fin tyckte jag. Plats tre. 1993, en doft, inom parentes, parfym. Och den är på plats här för att jag älskar att de behövde förtydliga att det var parfym. De menade, så att man inte trodde att man kunde ta vilken doft som helst. Typ så här, gå till ett LAN dag fem. Med tom glasburk och bara... För det är fan en doft. Men det var alltså inte det de menade. Plats nummer två, närmar vi oss toppen. Spännande. 2003, mössan. Också en sån fin, ospecifik, bästa intetsägande julklappen, tycker jag. Jag bara undrar lite om det var så här, var det ett så händelselöst år? Att de bara så här, det får vara mössan. Ja, de kanske pratade extra mycket om vädret. Bara, det är lite kallt. Ja. Men jag kollade upp Wikipedia-artikeln för 2003. Och kolla så här, så har de ju en lista över viktiga händelser det året. Jag tror nu fan att det var ett lite tråkigt år, för att med på den listan så stod Trollhättans kommun byter namn till Trollhättans stad. Det är information som ingen behöver eller vill ha. Så, nej, det var tydligen en viktig händelse 2003. Jag vet inte fan. Plats nummer ett. Vem tar hem det? Säg året. 2013. Jag vet. Säg det. Råsaftcentrifug. Ja. Helvete. Jag köpte en då. Du köpte en? Till mig själv. Åh, herregud. Nej, men råsaftcentrifugen tycker jag tar hem det. För jag tycker det är så fint att vi ville hylla vita medelklasskvinnor. Och Marcus Tapper. Ja, och Marcus Tapper. Innerst inne. Men vi killar tog det och gjorde till vår grej sen, tror jag. Ja, äckligt. Nej, men jag, för att jag tyckte så här att det är inte så lätt för vita medelklasskvinnor längre. För att de är inte det enda viktiga i feminismen längre. Så helt plötsligt fanns det liksom så andra transpersoner, andra etniciteter, fattiga människor. Som fick, så att de vita medelklasskvinnorna fick inte bestämma vad som var viktiga problem längre. Så då tänkte jag att så här, med råsaftcentrifugen så sa vi så här, ja men grattis, 2013 det var ert år. Så tyckte jag, vad fint, den passar bra i hyllan så jag bredvid dina 3GI-kokböcker som du aldrig har öppnat. Ja, och i din hylla, uppenbarligen. Det har ju jättefint. Ja, igen känner mig gaslightad eller galen. Jag trodde det var en tydlig killgrej. Men, ja. Det är väldigt manligt, Marcus. Vi ska alltid ta allt. Det är fan, inget får man ha. En fantastisk lista. Jättebra. Då ska vi ta ett litet break? Ta två. Ja. Men vi tar lite paus så får på med lite bärs om ni vill, så ses vi om 10 minuter, en kvart. Tack.